Peter Ross, ett av de mest kända skotska flugorna. Används för havsöringfiske, öringfiske, laxfiske och så vidare, och finns därför i en mängd olika storlekar. En relativt enkel fluga att knyta, men framförallt rolig och både att knyta och att fiska med. Så att jag skulle gärna vilja visa hur jag binder en Peter Ross vårt fluga. Vissa mönster kan ju finnas både som våtfluga och streamer. Och Peter Ross är en sån som finns både som våtfluga och streamer. Så att jag knyter det här på en streamerkrok i storlek 10. Till skärt så har vi strå ifrån guldfasan. Och den bakre kroppen kommer då att vara silvertinsel. I det här fallet så har jag valt en ganska bred silvertinsel. Den ska dessutom ribbas med en silvertråd. Och jag har valt en ganska tunn silvertråd. Och främre kroppen ska då vara utav rött dubbing. Och i det här fallet så är det så att säga, eldet rött eller ferro red som jag använder. Sen har vi lite svart hackel. Och som vinge så har vi krikand. Och alltihopa, det binder jag med en svart bindtråd. Och i det här fallet så har jag valt att göra det på en tjocklek 10. Du får kanske använda lite tjockare bindtråd om du går upp och använder storlek 8 och 6 utav kroken. Vi gör så att vi börjar ett par millimeter inifrån öglan. Klipper bort tråden. Och sen så ska vi då utifrån guldfasonströna. Ska vi välja ungefär en 8-10 stycken. Och de ska då med krokskaftets längd sticka ut bakom krokhyllingen. Och för att det här nu ska sitta på ovansidan så sätter vi i vinkel när vi lindar bakåt. Så att vi är säkra på att alltihopa går fastna på rätt ställe. Det tinselmaterial som jag använder, det är guld på ena sidan och silver på andra sidan. Och vi ska använda silver sidan, blanka silver. Så att vi klipper en liten kil. Och den kilen klipper vi in. Och du knyter in den med guldet utåt. Och direkt därefter så sätter jag även fast silverribbningen. Och sen ska vi se till att den silverribbningen ligger på översidan av kroppen också. När vi då har lindat fast allting här framme så tar vi tinslet, vrider den så att vi får silversidan framåt, utåt. Första varvet blir 90 grader, det vill säga det är helt jämnt. Och sen så lindar vi med överlappande varv framåt. Och när vi kommer till strax efter halva kroklängden så fäster vi. Och så klipper vi av tinslet. Ligger ett par varv till. Sen gör jag så att jag tar silvertinslet. Och oftast när jag ska ribba tinsel så går jag åt motsatta hållet som jag lindade silvertinslet. Så lindar jag silverribbningen åt andra hållet och så kommer vi fram till punkten.
Och då går jag över. Då tar vi ett par tre varv. Så. Och så ett par tre varv där. Varefter vi kan klippa av silvertråden. Så. Sen är det då dags att göra främre kroppen. Och det är det lite utav den här röda dubbingen. Och jag föredrar att göra det här i små skvättar. Så att vi kan manövrera lite lättare. Hellre små mängder i flera tillfällen än stora mängder som blir felproportionerligt och svårt att hantera. Vi går något bakåt. Så. Och sen så kan vi vira oss framåt. Ska vi göra det här så att det blir någorlunda snyggt också. Så. Och då tar vi en svart fjäder. Så den ska bli vårt hackel. Och så tar vi bort allt det här fluffet. Fäster det i stammen. Lindar lite framåt. Och sen så klipper vi av. Så. Och sen gör vi så att vi helt enkelt lindar oss lite tillbaka igen. Så. Sen tar vi en hackeltång. Och så fäster vi den i spetsen på fjädern. Och nu ska det här egentligen bli ett skägg till vårtflugan så att vi ska kanske inte lasta på allt för mycket hackel. Men vi ska försöka få fjäderstrålarna att peka bakåt. Så att när vi kommit en bit på väg så har vi ett ganska snyggt hackel. Så. Och det gör vi så att vi tar fjädern rakt upp. Sen går vi in med bindtråden ett eller två varv bakom. Och sen så kan vi vika ner fjädern. Nu gick den av sig självt. Men annars är det ett perfekt läge att se till att strålarna sitter i hacklet och inte en massa onödigt som vi inte kommer att få användning för. Så, sen är det då krikanden. Och de är ju lite som de är, de här fjädrarna. Så att vi gör så att vi tar bort allt fluffet längst bak. Och så mäter vi in hur pass lång vinge vi ska ha. Jag tippar på att det är ungefär den längden vi kommer att använda. Varvid jag har fått en liten uppdelning av fjädern. Jag har en trekant där. Och den kan vi klippa bort. Då gör vi så att vi viker fram de andra fjädrarna. Lägger fjädern överför. Viker in så att vi får ryggarna mot varandra. Så, och sen så gör vi ett eller två varv. Så ser vi på ett ungefär hur vingen kommer att se ut. Så kan vi rätta till även längden. Och jag vill att de här vingspetsarna ska gå bak till ungefär mitt emellan krokböjen och svarta punkten på fjädern. På guldfasanen. Så att den sitter där, så går in, viker upp fjädern, klippa av. Och sen så från öglan så jobbar vi oss bakåt. Och har då också skapat ett litet huvud på flugan. Sen tar vi en whip finish. Så går vi
par tre varv så där någonting. Och efter vi kan klippa av bindtråden. Sen har vi då att kunna lacka huvudet, och det gör vi det genom att sätta dit en liten droppe som vi sen då sprider ut över slutknuten där, så vi kan få segla alltihopa. Så. Och där har du en Peter Ross. Om det är en streamer eller vårdfluga, ja, det får du själv avgöra, men det är gjort på en streamerkrok i storlek 10. Tack för att du tittar och trevligt fiske.